Det är så här, jag sitter och jobbar. Jag ska gå ut och prata lite grann med Mastan där. Här är Dasha. Dasha. Jag har pratat lite grann om 80-talister och sådär. Vem är Jan Stenbeck? Jag vill berätta, vem är... Han är död. Han är död. Kalle, lägg av. Kan du berätta vad han jobbade med? Sådär. Vad jobbade Jan Stenbeck? Kalle försöker ge igen nu för blåsningen i måndags. Igår. Ja, det var en liten blåsning, just det. Men, han försöker ge igen nu. Men vi kan... Lite det här Jan Stenbeck, vad jobbade han med? Kalle, lägg av. Han jobbar med media och det vill ju alla inte. Men en annan fråga då. En annan fråga, vi tar en till. Jo, han jobbar med media. Jo, han jobbar med... Gjorde han inte det? Jag vet inte att jag ger igen. Skäms du inte att gå på någon som är yngre än dig? En fråga till. Men så skäms du inte att försöka göra bort mig på det här sättet? Men jag försöker inte göra bort det. Det här handlar bara om... Du är född på 80-talet. Bara om vadå? Du är född på 80-talet och på 80-talet, de som är födda då vet inte såna här saker. Det är ingen, så det här är för alla som är 80-talister, visst det? Fråga honom någonting också. Så vi ställer en fråga till bara? Nej, inga fler frågor. Jo, men så... Inga kommentarer. Jo, men en helt annan grej. Nej. Här kommer den. Nej. Vad är den vanliga arbetstiden när man går på kontoret? Så vanlig arbetstid. Det är 9-5. Vad sa du? 9-5. Är inte det? 9-5 säger jag. 9-5. Där har vi alltså, där understryker vi då min tes om att folk som är födda på 80-talet vet inte när man arbetar egentligen. Men när arbetar man då? 95, det är ju 35-tunnars vecka. Ja, vad är en riktig vecka? 9-5 är alltså 8 timmar minus en timme lunch. Det är 7 timmar om dagen. I Sverige jobbar man 8 timmar om dagen. Så 9-6 eller 8-5. Men vi gör ju det. Du sitter ju också här 9-5. Jag jobbar hemma. Okej, det var det. Men det är underkycket tesen här. Tack så mycket. Tack, Dasha. Tack.